När du går ur bilen är det alltid viktigt att du är extra uppmärksam. Använd reflexväst så syns du ordentligt, även om det är mitt på ljusa dagen. Att sätta triangeln precis bakom bilen är helt meningslöst. Försök sätta den en bra bit från olyckan så hinner dina medtrafikanter upptäcka faran i tid.